Hej och varmt välkomna till Blågula Korsets insamlingsgala år 2022. Jag heter Eva Donell och är ordförande i den här ideella föreningen som värnar om utsatta svenskar. Men innan vi börjar vårt spännande program så ska jag först ge en stor eloge till alla som ordnade insamlingsgalan förra året. Det var en otroligt gripande tillställning och jag fällde många tårar som publik den dagen, liksom många andra. Och jag fick även en återkoppling från Lisa som var med i den galan som sa det att hon fortfarande kämpar med myndigheterna, för det är precis det vi måste göra. Vi måste stå upp för våra egna rättigheter, våra mänskliga rättigheter. Och det kommer att bli en följetong på även den här galan. Men en stor eloge återigen till förra galan. Idag så har vi ett väldigt spännande program. Vi kommer att börja med paneldebatt nummer 1 som handlar om utsatta äldre. Sen går vi över till paneldebatt 2 som handlar just om politisk förföljelse. Det är ju otroligt graverande att man i Sverige som har ett grundlagsskyddat yttrandefrihet, att man då ändå förlorar jobben när man värnar om sin yttrandefrihet. Och det kommer vi höra mer om då. Och sen den tredje delen, där kommer vi fokusera på de utsatta och vårt arbete där och även dess välgörare. Så ett otroligt intressant program, men vi kommer givetvis att varva alla de här spännande programpunkterna med musik. Och vi går ut direkt med musik och sång av David Bergqvist som kommer att framföra sången Sverige gjord av Werner von Heidenstam. Varsågod David! Sverige. Sverige, Sverige, fosterland, vår längtans bygd, vårt hem på jorden. Nu spela skällorna där här har lyst av brand, och död blev saga, men med hand vid hand svären ditt folk som förr, de gamla trohetsorden. Fall julesnö och susa djupa mo, brinn österstjärna genom junikvällen, Sverige moner, bliv vår strid, vår ro, det land där våra barn en gång får bo. Och våra fäder sova under kyrkohällen. Vi samlas nu inför vår första paneldebatt som fokuserar på utsatta äldre. Och till vår hjälp idag för att belysa detta viktiga ämne så har vi Marianne Liljeholt, känd som en av Sveriges modigaste och mest energiska kvinnor i sitt oförtröttliga upprop för mänskliga rättigheter. Vi har undersköterska, tillika terapeut Anneli Svensson som också har mångårig erfarenhet av äldrevård eller snarare vanvård från många olika ställen i Sverige. Vi har Kit Larsen Hughes som arbetat både som lärare inom SFI och med annan pedagogisk verksamhet och som drabbats hårt och förlorat flera arbetsmöjligheter både på grund av den diskriminering avseende ålder och yttrandefrihet som råder i Sverige idag. Och sen sist men inte minst har vi
sjuksköterska Filippa Ammen som också engagerat sig väldigt mycket för just mänskliga rättigheter. En varm applåd för deltagarna. Och jag tänkte gå ut direkt och fråga Marianne. Vad ser du som är den största bristen idag inom svensk äldrevård? Ja, alltså det här är ju alla de äldre som har äldrevård, som har bo på äldreboenden och som har hemtjänst och så. De är ju utsatta för politikernas, alltså de är utsatta av politikerna. Det är ju de som har hittat på alltihopa det här. Så att de är ju de på alla sätt och vis. Och i och med att de då, för det första så börjar man kalla dem för brukare. Alltså det är oförskämt. Varför kallar man våra äldre som fortfarande betalar skatt? De har betalat skatt hela livet och de kallas för brukare. Det är det första. Det börjar där. Mm. Och sen fortsätter det. De är ju, de får inte säga, de får inte välja vem som ska komma hem till dem. De får inte välja, de får inte vara med om något i stort sett. Och är det så att de, nu har de, får ju de alltså, man har bytt ut kunnig personal. Man har bytt ut jättefina undersköterskor som har riktiga utbildningar. Mot då billig arbetskraft som varken kan språk, sjukvård, omvårdnad eller någonting. Uppe på allt det här då så har man ju, så är det ju män som ska sköta våra kvinnorna speciellt. Och männen tycker ju inte heller om att ha män. Men det kommer två stora män, till exempel på nätterna, och ska börja dra i trosorna på gamla människor. Och, är man lite dement, det behöver man inte vara. Det är ju fruktansvärt, vilket övergrepp. Håller i täcket och nej, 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 säger man. Man vill inte vara med om det här. Det känns som verkligen ett övergrepp. Så jag känner att de är utsatta allihopa för övergrepp. Tack vare våra myndigheter som har hittat på det här. Och det är fruktansvärt tycker jag. Vi ska gå vidare. Tack Marianne. Vi ska gå vidare till Anneli. Du har ju jobbat också väldigt mycket med just äldrevård. Vad vill du lägga till eller justera? Håller du med om Mariannes beskrivning? Ja, jag håller med om Mariannes beskrivning. Det gör jag. Jag behöver inte lägga till någonting. Det jag håller med. Mm. Filippa, du har också ju jobbat som sjuksköterska. Vill du lägga till eller dra ifrån någonting? Det stämmer ganska mycket som Marianne säger. Det har jag också upplevt. Jag har jobbat som sjuksköterska på natten på äldrevård. Och då har jag varit ensam på 4 olika våningar med ungefär 150 patienter. Och jag säger patienter. Så det stämmer. Och det har säkert blivit värre för det här ett tag sedan som jag jobbade då. Mm. Det är ju väldigt, väldigt sorgligt att höra. Vi ska kort gå över till Kit det här. För du har ju, och byta lite en ämne, för du har ju drabbats av förtryck 2 gånger. I form av att du har förlorat ett jobb och även förlorat möjligheter till andra jobb. Kan du berätta lite grann om vad du har varit med om? Ja, vad ska jag börja? Jag kan ju börja med att jag jobbade ju som SFI-lärare och tyckte jag att vi borde hjälpa de här kvinnorna speciellt som kommer från olika länder där det pågår hedersmord och hedersvåld. Och att man måste ta fram deras mänskliga, kvinnors mänskliga rättigheter. Så jag gjorde ju utställningar och ville också att vi skulle i skolan lära dem var de har kommit till för land. Och jag gjorde en utställning i entrén och jag ville att lärarna skulle gå dit med eleverna för att de skulle se. Och det var på lätt svenska. Och jag blev lite motarbetad. Så jag förlorade jobbet där. Och det var 1 år innan min pension. Och då sökte jag sen ett jobb på Alla kvinnors hus. För där tyckte jag, där kunde man ju verkligen hjälpa de kvinnor som alltså är hedershotade, för de kommer ju till Alla kvinnors hus. Och när jag pratade om hedersvåld och så, då fick jag sedan veta att de vill inte ha någon som håller på med sånt. Ja, och sen var det en annan gång när jag sökte massvis med jobb. Jag var arbetslös. Och då var jag inte så gammal. Jag var 57-58 år kanske. Och jag var kompetent och sökte många olika jobb. Och en gång så kom det tillbaka ett stort kuvert med alla min bunt. Och sen ramlade ut en liten lapp där det stod ops, tantvarning. Så att åldersdiskriminering och att man sen försöker hjälpa människor med mänskliga rättigheter, det är inte populärt. Ja, det är vad jag kan säga nu, det finns mycket mer.
Är det någon av er övriga som vill lägga till någonting till Kits oerhört viktiga berättelser? Förr i tiden så sa man ju att staten var en god arbetsgivare. Det skulle inte jag vilja hålla med om, eftersom som kvinna och för mestadels ensamstående till två barn så har jag inte jobbat heltid. Och det har ju visat sig nu då när jag är pensionär sedan 3 år. Det kan man ju skriva under på. Mm. Så är det ju. Mm. Jag jobbade deltid hela nästan deras uppväxt för man ville vara hemma med dem, prioritera barnen. Exakt. Och där har vi ju, får vi ju sota för det då. Men jag skulle göra om det. Spelar ingen roll om jag inte får något betal. Jag skulle göra om det. Barnen först. Och barnen är alltid först. Ja. Det var de här 15 bästa åren. Det hade vi ju fått reda på. Att bara man jobbar de 15 sista eller 15 bästa åren skulle det räknas. Men sen tog de bort det utan någon diskussion. Bakom ryggen på oss. Så att det har ju det. Kvinnor har otroligt låg pension idag. Och egentligen så finns det väl en väldigt cynisk agenda här, att man inte egentligen vill värna om familjen i speciellt hög utsträckning, utan man vill helt enkelt separera föräldrarna från barnen och kunna indoktrinera dem. Absolut. Sen tänker jag också, som jag jobbar ju som skolsköterska, jag fick ju heller inte fortsätta jobba. För att jag vill ju inte ge de här, ni vet vad, alla vet vad. Man behöver inte säga orden, ni vet vad. Och då får man ju inte vara kvar då. För att man inte lyder order. Men jag tänker på det här med äldre nu igen. Att det som nu är, man får ju kämpa jättemycket för sina gamla, sina föräldrar och de äldre på alla sätt och vis. För det känns som att agendan är ju att de ska heller inte ha kontakt med sina anhöriga. Man ska ju separera även där. Och sen att man vill ju att de fort ska försvinna ifrån jorden helt enkelt. Det är ju det som är, känns som en agenda. De äldre ska dö av sorg. Sorg. Och sen även när de ligger döende, av naturligt döende. Man vill ju dö naturligt, man vill ju inte bli mördad. Och då är det så att då ser man ju till att det går lite fortare. Även om man ligger på sina sista dagar. Så har de av någon anledning fått order om att ändå så ska man då. Ja, ni vet vad, jag vill inte säga mer orden. Och i sammanhanget så kan vi ju ge också en stor eloge till läkaren Jon Tallinger och sjuksköterska Latifa Lövenberg, som ju också har kämpat väldigt mycket för just äldres rättigheter inom sjukvården och påtalat att man inte längre har tillgång till syrgas på alla äldre då boenden, utan istället sätter in palliativ vård. Är det någon som vill haka på där? Ja, det stämmer med mina föräldrar som avled förra året. De var förvisso gamla, men det var palliativ vård väldigt länge. Den här eran kallas ju för medicinsk fascism i mina öron. Och det finns ju varken hjärtstartare eller någonting på äldreboende jag har varit. Och det som hände då, det här har ju nog pågått länge för redan. Jag har ju satt det förut någon gång, men redan när jag var 2017 på ett ställe och så kom jag tillbaka 2018 till samma ställe. Då var hela den pärm man tittar i där man ser vilka som har sagt ifrån sig i HLR och så. Kanske 2-3 stycken. Hela pärmen var nollad som man säger. Ingen skulle ha vård där. Och då får ju jag det här att gå ihop. Då förstår ju jag att man tar in folk från busshållplatsen i stort sett. Utan utbildning, utan språk, utan någonting. De ser inte när en människa är sjuk. De ser inte vad som händer. Och då är det ju väldigt enkelt. Du, ingen behöver göra något. Ingen behöver kunna någonting. Utan det är bara liksom, de gamla får bara vara. Så det här är ett fruktansvärt övergrepp tycker jag mot våra äldre. Vi ska ändå tänka avsluta i dur, för det finns ju ändå mycket vi kan göra. En sak är till exempel att ordna en sån här gala så att man uppmärksammar de här viktiga frågorna. Har ni fler några bra exempel på lösningar på det här, ut att demonstrera kanske, eller vad kan man göra? Marianne, du har ju varit väldigt ledande på det här området. Ja, men jag tänker också stötta anhöriga. Det skulle jag vilja, att vi kunde stötta anhöriga lite mer, ge dem liksom kraft att de orkar, att de vågar, för de tror att vården gör rätt, tror de många. De vågar inte gå emot. Vi skulle behöva alltså stötta dem på olika sätt och vis och tala om att de kan faktiskt tala om vilka rättigheter de har. Och vad man ska vägra gå ner i kvalitet. Det är det jag gjorde med min mamma. Vägra gå ner i kvalitet. Och vi fick byta hemtjänst kanske 7-8 gånger. Men det är bara vi har rätt. Vi har rättigheter. De har rättigheter. De anhöriga behöver ställa större krav och gå på mer, mycket mer. Men det behövs ju också mer kunskap då också. Och sen just det här som du Filippa sa förut, tjänstemannansvaret. Mm. Att när man gör fel så ska man kunna bli anmäld. Det är det vi har problem idag med.
Alltså, den medicinska personalen får ju stå sitt kast så att säga, men jag tänker på administratörerna bakom och längre upp i hierarkin, att det ska finnas ett tjänstemannansvar för det man gör, för det är ju politik det här, ingenting annat. Klokt inlägg, och vi kommer faktiskt in på just det här med tjänstemannansvaret lite senare här under dagen. Anneli, vill du lägga till någonting? Ja, men jag håller med om det, att man måste förstå att vi som anhöriga runt omkring måste engagera oss. Vi har varit så vana vid att kunna lita på samhället, att de tar hand om oss från vaggan till graven, och vi lämnar ifrån oss våra barn och vi lämnar ifrån oss våra gamla. Men man måste förstå, det har funkat tillbaka i tiden när vi hade ett välfungerande system och samhälle, och det var ett väldigt mycket välfärd, men nu börjar det krackelera. Nu funkar inte det riktigt, och då är det viktigt att man ser det runt omkring och inte accepterar. Vi måste verkligen reagera, alla runt omkring, så att det blir en förändring och inte bara acceptera att det är på det här viset, tänker jag. Mycket, mycket klokt. En sista fråga, Marianne. Du har ju även stått upp för din yttrandefrihet i informationsfrågor och blivit drabbad. Vill du säga något kort om det? Ja, det var att vi skulle dela ut, det var Börje Pirat och jag skulle dela ut bland annat ett papper bara där det står, alltså delgivning från folkdomstolen. Och det var så känsligt, vi stod ute på vår vårdcentral och skulle vänta på chefen där skulle komma ut, som aldrig kom ut. Och det slutade i att Börje Pirat blev ju våldsamt attackerad av polisen och misshandlad. Och vid nästa kvarter så kommer de tillbaka 10 minuter senare och så fäller de mig bakifrån, handlöst ner i backen bara så. Och jag blir inlåst 2 timmar på häkte. Och jag gjorde så mycket motstånd, sa de, men jag var ju precis helt stel bara. Liksom. Jag tänkte, men vad gör ni? Man tror inte det är sant. För att lämna ett papper så att den här yttrandefriheten, den är nog långt borta. Känns det som, men vi måste ju ta tillbaka vår makt. Folket ska ha tillbaka sin makt till varje pris. Vi måste bara stå upp för varandra och hjälpas åt. Mycket, mycket kloka slutord därifrån, Marianne. Och stort tack till alla de här modiga kvinnorna. En varm applåd till kraftkvinnorna i panelen om äldre utsatta. Tack! Och nu ska vi gå över och intervjua en av Blågula Korsets styrelseledamoter, Katja. Varmt välkommen, Katja. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Jättebra. Kan du berätta lite kort om dig själv? Ja, jag jobbar som arkitekt. Jag är pensionär, men jag har drabbats av det här. Samma som de här andra, att man har varit hemma delvis och inte sett till att man har fått en pension av sin äkta make som kunde göra det som han ville. Med min hjälp, faktiskt. Men jag älskar mitt jobb, så jag jobbar gärna. Sen bygger jag lite hus och sen jobbar jag lite som coach. Lyssnande öra, mer eller mindre sällan. Eller ofta. Ja, jag som känner dig vet att du alltid har något spännande på gång. Så det är jätteroligt att ha lärt känna dig tack vare ditt engagemang. Och varför har du engagerat dig i Blågula Korset? Jag såg ju det här liksom komma. Att det går åt helvete. Och man måste göra någonting. Man kan inte bara sätta sig ner och tro att staten ska göra någonting. Jag liksom blir bara galen utav den här att man litar så mycket på staten och staten och staten och staten. Hur kan man ha ett sånt förtroende för det som bara gör skit? Och det är just därför som vi är här. Tack. Jättebra. För vi som engagerar oss är ju oftast personer som gör väldigt mycket, och sen så attraherar vi folk som vill hjälpa till att göra saker och ting. Och en av dem som kontaktade mig var sjökapten Torbjörn Holkner, som har en ideell förening som heter Odla och Vårda. Och där har du varit engagerad, Katja. Kan du berätta lite grann om hans initiativ? Ja, han vill gärna hjälpa till, och produkter som jag och han, jag säljer med hans hjälp. Där går det en del till Blågula Korset. Det vill säga en fjärdedel minst. Ja, det är ju väldigt, väldigt vackert. En stor applåd för det initiativet. Och en extra hälsning. Jag vet att Torbjörn Holken hade gärna velat vara här själv. Men han befinner sig just nu i sin jaktstuga i Arvidsjaur. Men som sagt, väldigt, väldigt fint initiativ från hans sida. Och hur har det gått? Har det rört på sig lite grann? Det har rört på sig. Det börjar ta fart så småningom. Det är marknadsföring som gäller. Ja.
från mun. Precis, helt rätt. Och du som lyssnar till det här, om du också vill hjälpa till på något sätt att hjälpa Blågula Korset att hjälpa fler, så får du gärna kontakta oss. Vi älskar entreprenörer som tar initiativ på det här fina sättet som Torbjörn Holkner har gjort. Tack så jättemycket, Katja, för den här fina intervjun och den här stunden med dig. Och nu ska vi faktiskt få lyssna. Ja, en applåd, givetvis ska vi få en applåd. Och nu ska vi få lyssna till en dikt läst av Magnus Stenlund. En dikt av Esaias Tegner. Magnus Stenlund. Tack. Som en kort introduktion till det här ganska tvära kastet i menyn vill jag ju säga då att ni som då tycker att den här dikten har en massa ord som ni inte förstår, så beror det på att man har avsiktligt förändrat vårt språk så att ni inte ska förstå det. Sen är det också så att det här är inte viktigt att förstå varje ord, utan det handlar om en känsla. Och den här känslan hoppas jag att ni kan dela med mig. Jag har fått den här dikten ganska kort före det här, så att jag kommer tyvärr behöva använda telefonen. Jord som mig fostrat har och fädrens aska gömmer. Folk som ärvt hjältars land och deras dygder glömmer. Ur skuggan av min dal jag ägnar dig en sång. Dig söver smickrets röst, hör sanningen en gång. En annan sjunger fritt till våra tiders heder. Om våra nya ljus och våra milda seder. I yppig vilas famn han fritt förakta må. Det är hjältedar som flytt den kraft han kallar rå. För sorglös njutning född, för lekar blott och löjen. Han läspe tidens lov och fire dagens nöjen. En var sitt lynne har, jag älskar dig ej tid. Som smilar över oss i falsk och verklig frid. Mig glädjer stormens sus och fädrens stora minnen. Jag älskar deras mod och deras höga sinnen. Då Nordens son ej än tog andras seder an och njöt vad jorden gav och tålde som en man. Bort med den falska konst som sinnets kraft förvekar och flärdens tomma prål och yppighetens lekar. Folk som vid öknens barm växt upp och med besvär en knapp och oviss skörd från frusen torva skär. Men var ert minne, var er dygd förgäves, skall Svea falla här i tidens höst. En slav bland folken utan namn och kväves er hjältelåga evigt i dess bröst. Då styren stjärnbeströdda tistelstången mot havets avgrund med förtvivlat mod. Att med vår jord, vår skam må bli förgången och ingen veta vart er Svea stod. Det är i den tiden vi är. Så att vi slutar där och jag hoppas att ni förstår att själva poängen med det här är att nationalismen är grunden för allt det positiva som tyvärr har försvunnit. Tack. Helt fantastiskt vackert, Magnus. Och vi ska nu gå över till ytterligare en väldigt engagerad och dynamisk person i form av civilekonom Andreas Jansson. Varmt välkommen, Andreas. Stort tack, stort tack. För du är ju inte bara civilekonom utan numera även masterstudent i evidensbasering och vetenskapsteori. Hur kommer det sig att du har valt att fördjupa dig i just det ämnet? Ja, det har att göra med att jag är väldigt alltså intresserad av rättvisa och hur man då med hjälp av vetenskapsteori och logik i domstolarna kan
bättre säkerställa den faktiska verkligheten innan man då applicerar rättsreglerna och fäller en dom. Och därigenom då att man kan se till så att människor som då har begått brott, de blir fällda, och människor som då är alltså oskyldiga, de frias. Och på så vis då så uppnår vi då den här alltså universella regeln om att man ska ha en rättvis rättegång. Och man kan väl egentligen säga så också att det är två stycken juridikprofessorer som har alltså inspirerat mig jättemycket. Den ena är då Christian Dahlman, verksam nere i Lund och även vid Lunds domarakademi. Och sen är det då här uppe i Stockholm som ni har den duktige Lars Hojman. Så de två så att säga har alltså inspirerat mig till det här. Ja, det är väldigt, väldigt tacksamt att det finns personer som tar sig an det här väldigt tunga ämnet, tycker jag då. Apropå paneldebatten vi hade tidigare, så lovade ju vi att återkomma till just det här med tjänstemannansvar och även hitta lite fler lösningar på hur man kan skydda sig mot svensk lag. Och då kan man faktiskt i det här fallet blicka vidare utåt internationellt. Och det är precis det du ska tala om här nu. Så varsågod. Stort tack. Varsågod. Stort tack. En applåd. Stort tack. Och jag kommer också ha med mig lite text här att stötta mig vid, så att säga, för det är väldigt viktiga saker som jag vill få fram här. Och där då att jag vill då snabbt alltså och lätt berätta om konventioner och rättspraxis då, alltså hur då alltså internationella domstolar då dömer och vilka då rättigheter som finns då enligt alltså internationella konventioner som vi alla kan hänvisa till. För att då få skydd mot övergrepp då från staten och andra medborgare. Och de här står då alltså över svensk lag, därför att Sverige har då signerat avtal som säger att det ska stå över då nationell lagstiftning och att det alltid ska då beaktas när domstolarna dömer. Och varför de här alltså konventionerna är så bra, det är att de ger oss ett bredare skydd för till exempel yttrande, tanke- och demonstrationsfriheten än vad då svensk lag gör och särskilt då svensk rättspraxis. Och den skyddar oss också mer mot diskriminering och mer då också mot alltså, trakasserier och politisk förföljelse. Och ni kommer då efter en snabb alltså googling då på de här namnen som jag strax kommer nämna, så kommer ni kunna börja använda er av de här redan imorgon för att då bättre bevaka er egen rätt. Desto fler vi är som hänvisar då till de här alltså internationella konventionerna, desto bättre blir det. Och först ut så har vi då den europeiska konventionen, eller då Europakonventionen, om skyddet för mänskliga rättigheter och de grundläggande friheterna. Och när då de här rättigheterna som då står med här, alltså kränks, så kan man då, och svenska domstolar vägrar då att förstå det här, så kan man sedan då klaga till Europadomstolen nere i Strasbourg. Vilket då kan resultera i att svenska staten faktiskt blir dömd för brott mot de mänskliga rättigheterna. Och få betala skadestånd till de medborgarna som de har kränkt. Och Sverige blev ju dömt nu senast den 25 maj 2021. Och orden då som vissa domare använde sig av för att beskriva då svenska staten var att det var en sorts Kafka-stat som hade svårt att då erkänna och beakta att medborgarna har rättigheter. Och det var Centrum för rättvisa, och som då är grundat av en av mina favoritdomare som heter Christer Thelin då. Som hjälpte då medborgarna med den här anmälan. Sen har vi då Förenta Nationernas allmänna förklaring om mänskliga rättigheter, som också kallas då för Förenta Nationernas konvention. Och sen har vi då ytterligare utöver det här då, så har vi också Förenta Nationernas två konventioner som kallas för konventionen om medborgerliga och politiska rättigheter och konventionen om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Och när de här rättigheterna kränks och svenska domstolar vägrar att göra någonting åt det, då kan man klaga till Förenta Nationernas råd för mänskliga rättigheter. Och sen så ska jag då nämna den sista här, som är då EU-stadgan om grundläggande rättigheter, som då bland annat ger oss rätten till en stat som ska ge oss medborgare då en god förvaltning enligt till exempel artikel 41.
Och vid överträdelser här så kan man då starta det man kallar för en petition och driva den via Europaparlamentet och EU-kommissionen för att få EU då till att inleda en granskning eller en utredning och agera då mot det landet som då bryter mot de här rättigheterna. Och framgångsrika petitioner här vill jag bara nämna har varit till exempel från de modiga eldsjälarna inom Nordiska kommittén för mänskliga rättigheter såsom Elisabeth Schäffer. Sen vill jag också berätta att ifall ni upplever att en tjänsteman agerar olagligt och begår fel mot er så ska ni anmäla det här för brottet tjänstefel som finns i 20 kapitlet brottsbalken paragraf 1. Och staten och dess tjänstemän får ju betalt för att tjäna folket och har skyldigheter att bete sig också på rätt vis mot folket. Och tjänstemannaansvaret har inte avskaffats i lag, men det har avskaffats i praktiken, som jag kan berätta mer om vid ett annat tillfälle, lite djupare. Och avslutningsvis vill jag lyfta fram att vi kan inte förlita oss på att andra människor ska bevaka våra rättigheter. Den sortens outsourcing av tänkande fungerar inte och är en av de mest riskfyllda sorterna som gör oss beroende av andra jämt och ständigt. Och det bästa skyddet som du kan ge dig själv och din familj, det är att du redan idag börjar studera artiklarna i de här konventionerna som jag har nämnt. Och även då vad domarna skriver i de domar som har kommit. Och det är inte svårt. Det bygger på sunt förnuft. Och det finns också tillgängligt då gratis på internet. Bara man då googlar. Och sen vill jag också bara nämna det att Fråga juristen. Programmet som då drivs av Johanna Karsbrandt kommer också att ta upp de här sakerna vid ett senare tillfälle. Så håll utkik efter det. Stort tack för mig. Stort, stort tack Andreas. Jag måste givetvis passa på att fråga dig. Det finns ju en person som det har varit väldigt mycket skriverier om här nu på sistone som utmanar just rättigheterna till demonstration. Och det är ju Rasmus Paludan. Jag såg att det var för förvaltningsrätten i Göteborg som hade fastslagit att han, liksom alla andra i Sverige, har rätt att demonstrera eftersom det är en så grundläggande rättighet som tillförsäkras både i regeringsformen och av den europeiska konventionen angående skydd för de mänskliga rättigheterna. Så det är alltså endast i yttersta undantagsfall som tillstånd kan nekas. Vad har du för kommentar till det? Det är bara för att visa att det fungerar, det här. Och man kan säga så att förr i tiden så var det mer tabu för domstolarna att hänvisa till Europakonventionen. Men nu så börjar de liksom mer och mer, så att säga. Det börjar bli mer normalt. Och det ska vi se till att fortsätta med, att det går i den riktningen. Ja, stort, stort tack igen Andreas. Du är verkligen en lösningsorienterad stort tack, människa. Stort tack. Tack. Stort tack. Varmt välkomna till paneldebatt nummer 2 som handlar om politiskt förföljda personer och som har trakasserats på ett eller annat sätt på grund av sin yttrandefrihet som man inte längre verkar ha i Sverige många gånger. Och till min hjälp så har jag Christian Pettersson, prisbelönad journalist, känd från bland annat Exakt 24. Magnus Stenlund som inte bara är jurist och ekonom utan även historiker och författare, också känd från Sveb TV och Svenska Bok och mediamässan. Kristin Vildsilvera, före detta vårdbiträde, numera ofrivilligt förtida fattigpensionär, samt Marie Nordin, skribent samt engagerad i Blågula korset. Och du har ju arbetat länge inom statsförvaltningen. En varm applåd till paneldeltagarna. Ni har ju samtliga blivit utsatta för någon form av politiskt motiverade övergrepp. Så jag tänkte vi ska gå laget runt här. Om vi börjar med dig, Christian. Jo, men jag har väl engagerat mig både politiskt och journalistiskt, kan man säga. Och den röda tråden har väl varit att vi har avslöjat hyckleriet i Sverige. Och det har lett till väldigt starka reaktioner där folk har kommit hem till mig, gjort sönder vår bil och kastat in rökbomber genom fönstret och sprayat på husfasaden och beställt saker i mitt namn och liksom väldigt mycket, väldigt många olika typer av
trakasserier från framförallt extremvänstern. Och det var väl din lilla syster som låg och sov där? Exakt. Det senaste så här, attentatet som de gjorde, det var när jag bodde i Göteborg och de kastade in en rökbomb i min lilla systers sovrum när hon låg och sov. Och det struntade ju vänsterextremisterna i. De ville ju bara åt mig med alla till buds stående medel liksom. Ja, det låter ju väldigt, väldigt våldsamt. Kristin? Ja. Vad har du varit utsatt för? Trakasseringar utav mina chefer. Jag tror jag hade 4 chefer över mig och de ställde till ett riktigt rabalder. Och de gick ut i tidningarna och sa att vi inte hade gjort vårt jobb. Och vi svarade tillbaka med att hur ska vi kunna göra ett bra jobb när ni vägrar att sätta in mer personal? Vi var liksom 2 stycken varje natt. Som mest hade jag 30 fasta besök och 17 larm. Ringde polisen och skickar hem folk ifrån lasarettet. Det är omöjligt alltså. Och de var aldrig nöjda. Aldrig. Så jag kallar det för trakasseringar. Och sen att jag inte fick gå till Previa heller när jag blev sjukskriven. Fast det fick de andra, men inte jag. Och hon sa att det var inte arbetsrelaterat, sa hon. Det är det väl, sa jag. Varför får de gå? Nej, för ditt är inte arbetsrelaterat. Det är ren och skär mobbing, är det. Och ändå talade jag om för henne att jag kan vara lite skör ibland. För min son dog för ett par år sedan. Men hon bryr sig inte om sådana saker. Det är många psykopater som sitter på chefspositioner. Och hon är en av dem, kan jag säga. Ja, det låter väldigt, väldigt tragiskt. Och då var ni ändå väldigt modiga och gick samman och gick ut i media. Berätta. Ja, vi gick ju till Sörmlands Nyheter då. I ett par omgångar, tror jag, i alla fall 2 var vi väl ute. Och de fortsatte bara. Och kommunalrådet gick ut och alla sa att vi hade inte gjort vårt jobb. Det vi hade gjort, det var ju att vi hade skrivit väldigt mycket dokumentationer på allting som hade hänt och som inte fungerade. Och det har de ju talat om för oss i flera år att vi ska göra. För det som inte är nedskrivet och dokumenterat, det finns inte. Sen tog de upp oss på ett möte och jag kom in i rummet och sa, men oj, vi är 12 personer i rummet. Jag tänkte, vad är det här? Vi trodde att det var ett vanligt APT. Då sitter alla där. Alla chefer, masen, kontorspersonalen, chefen, alltså alla satt där och hennes chefer. Och vi blev sågade. Så bara. Ja, nu har ni skrivit så mycket dokumentationer. Så här kan vi inte ha det. Nej, så ja, det kan vi inte. Och sen började, ja, det kanske räcker så. Man blir lite upprörd när man pratar om det här. Ja, det finns ju all anledning att vara. Mm. Och det är just därför vi vill uppmärksamma det här på den här galan. För det här är ju någonting som verkligen ska och bör uppmärksammas. Det är många som ändå får framgång genom att vända sig till media. Men i det här fallet så verkar det ju då inte ha lyckats ännu, får man väl säga. För det kanske ändå finns hopp framöver, vad vet jag. Ja, jag ger inte upp. Det gör jag inte. Jag känner att jag får se vad det blir, va? Men jag tror att jag står ganska själv i det här. De andra har, vi var ju 5 stycken från början, så att de har gått vidare i sina liv med jobb och de har studerat och så här. Det har inte jag gjort. Det har varit liksom för mycket för mig med allting. Tack Kristin, verkligen. Tack. Marie? Vad är det som har hänt dig på den här fronten? Ja, jag har ju jobbat nästan 14 år inom regeringskansliet. Och gjort ett väldigt bra jobb faktiskt. Så det har inte varit något problem på den fronten alls. Men jag blev utfryst och fråntagen mina arbetsuppgifter. Uppläxad av chefer för att jag vågade säga att jag inte tror riktigt på det här med vaccinet. Så det var ju den stora frågan då. Sen kände jag mig, jag stod inte ut och var kvar helt enkelt. För att, ursäkta, jag blev så ensam och utfryst. Så jag isolerade mig och gjorde mitt jobb. Men jag vantrivdes så hemskt. Så jag kände mig tvingad att avsluta min anställning där helt enkelt. Och sen var det väl så att du förlorade ett annat jobb också? Ja, det stämmer. Jag skulle ju börja på Sverigedemokraternas partikansli. Men
de 3 dagar innan jag skulle börja den tjänsten så drog de tillbaka erbjudandet för att jag hade tydligen kontakter med fel människor. Oklart vilka. Det var, men det här har jag fått reda på efteråt, att det här var alltså smutskastning internt och det var kanske någon annan som ville ha jobbet eller vad det nu var, men det var internt baktaleri helt enkelt, så det var ingen sanning i det hela, men och de valde alltså att tro på förtalet istället för att gå till sanningen och ta reda på fakta. Ja, de brukar göra så. De brukar göra så. Mm. Ja, det är väldigt, väldigt beklämmande. Magnus? Jag själv är väl utvald här för att vi då, eller jag har 2 gånger nu blivit utsatt för att en landets så kallade ledande dagstidning, Dagens Nyheter, har då tyckt att det finns anledning att på olika sätt misscitera och misskotera vad jag har sagt och gjort. Och det här kan man tycka att man egentligen kan avfärda ganska lätt, för det är ju så att jag har ingen respekt för Dagens Nyheter som är maktens instrument. Det vet vi och det vet väldigt många av, jag skulle tro alla er. Det är bara det att det är så att även om jag då tycker att det här kan vara en storm i ett vattenglas, så påverkar det då människor i mitt liv som då gör att det blir väldigt jobbigt även för mig. Och det jag tror att vi måste alla vara medvetna om, det är då att det här med Rysslands fobin som man nu då har startat, det är en ny trend efter alla de andra. Alltså, vi har haft antinationalismen, feminismen, massinvandringen och vi har klimathysterin. Och alla de här kan man då på olika sätt bli anklagad för att vara emot. Men bara om man har sagt saker som då går emot hets mot folkgrupp eller förtal, så kan det anses brottsligt. Men det här är någonting som man kommer vilja göra brottsligt. Och den här kampanjen är ju inte bara mot mig, utan den är mot Sveb TV. Det är lite grann av varumärket för, även, jag kanske överdriver lite, men det är ändå ett väldigt starkt varumärke inom alternativ media som man då vill sätta ett exempel för. Och jag tror att alla måste vara klara över det, att det här kommer snart kanske då bli förbjudet att säga någonting om på något nyanserat sätt, vilket alltså, det vill inte Dagens Nyheter. De citaten som görs är då, alltså de är otroligt skickliga. DN är enormt skickliga. Det är inte så att de bara då kommer med anklagelseakten, utan de lägger dessutom våra egna ord som försvar i sin artikel. Om ni har läst den här nidskriften, så är det ju så att det är ju ett försvar man inte vill ha naturligtvis. Det är ett försvar som får en att framstå som rent dum i huvudet, att vi vill egentligen bara lägga en fernissa över vår oerhörda putinistiska inställning. Det framgår uppenbart när man läser det här, men de är skickliga på det. Och där har vi en del att lära, om jag ska vara ärlig. Vi måste kunna köra samma spel. Men då krävs det ju en väldigt skicklig analytiker som dig för att dissekera deras skrifter, eller hur? Tyvärr så är det ju så att de flesta människor orkar inte sätta sig in i det här väldigt djupt, som jag då nästan alltid, det är ju en del av mitt jobb också, så att det är lättare för mig på det viset. Men det är så att de flesta orkar inte det, och för en del så är det tillräckligt att det står i DN. Det gäller ju släktingar, vänner, människor som kopplar bort den från Facebook därför att de är rädda för att de kanske jobbar på en arbetsplats som är säkerhetsklassad, och tänk om Säpo får reda på att de har då Facebook-kontakt med en sån som mig. Jag menar, vi kan inte underskatta människors feghet. Den är enorm. Den är fullständigt enorm, och det är medvetet som man har skrämt upp människor. Jag står inte i frontlinjen, det gör en sån som Christian, för han har ett antal decennier ytterligare som han ska tvingas leva då i det här, som han satsar när han då går emot det här. Jag står i en ganska privilegierad ställning, för jag har också tillräckligt mycket att backa, även om jag skulle
bli av med jobbet och jag har en arbetsgivare som ger mig stöd naturligtvis. De flesta har ju inte det. Och det är en situation som man nu naturligtvis från DNs sida vill ändra på. Det är ju det som allting går ut på. Man vill att öppna kanalen ska stänga ner Sweb-TV. Man vill att man ska förstå hur farligt det är att associera sig med Sweb-TV och sätter därmed den här gränsen som är så viktig mellan riktig alternativmedia, riktig farlig kritik och sånt som framförs i de olika dagstidningarnas ledarsidor, bulletin etc. För den når aldrig det farliga, för de vägrar att ha kontakt med oss. Man skulle kunna säga att det finns ett slags ekosystem av trakasserier från systemet. Så det är först tidningarna där man har liksom opinionsbildare och redaktioner som ursäktar liksom både angrepp i tal men även liksom fysiskt våld. Vi har ju sett väldigt många liksom skribenter som har ursäktat våld mot Paludan och hans koranbränningar, Sverigevänner och nästan alla som uttalar sig kritiskt mot systemet. Och vad som sker då är att man eldar upp massorna. Och då blir det ju så att det blir de här liksom slagorden som har varit liksom väldigt mycket nu är det putinism, men innan så var det precis som du sa, det var att man var rasist. Och sen så är det inte så jättelångt kvar till att man faktiskt begår liksom attacker mot folk. Och så har det ju varit i väldigt många år. Nu har det faktiskt blivit bättre på många plan. Men om man tittar på hur Sverigedemokraterna till exempel blev behandlade innan de kom in i riksdagen 2010, så var det ju liksom nästan outhärdligt för många. Kan man ändå inte se någonting positivt med det här? Eftersom det första fienden gör, det är ju att totalt ignorera en. Nu, det här är ju ändå, all reklam kan vara bra reklam. Vad säger ni om det? Ja, det är ju sant. Alltså naturligtvis har inte DN, de har under mycket lång tid ignorerat mig och Sweb-TV så mycket de har kunnat. Just därför att de vet att varje gång de tar upp oss eller mig, som har varit en kritiker av den här tidningen speciellt under 5 års tid, så vet de att visserligen så skrämmer de då en viss andel tillbaka in i ledet, men för varje sån så går det antagligen en eller två stycken som blir nyfiken och som får plötsligt koll på någonting som de inte tidigare hade vetat om och som inte kan låta bli att ta till sig. Och då är ju det den stora grejen, nämligen sanningen. Och det är ju någonting som är signifikativt, för rörelsen går aldrig tillbaka sen. Det är aldrig så att vi har en förbluffande mängd före detta kommunister i den här rörelsen. För de har insett att någonting är fel. Det är fortfarande mycket liten andel av totalen tyvärr. Men hur många före detta SDR eller nationalister har blivit identitetspolitiskt för att de har insett att de hade fel? Det är noll. Det är absolut noll. Det beror på att vi har sanningen på vår sida, och när de väl är där så kommer de att stanna. Och sen ska man heller inte glömma att många alternativmedier har ju fler läsare än till exempel DN. Alltså de flesta artiklarna på DN är låsta, och det är ju oftast fler som läser Samhällsnytt och Fria Tider om man kollar på antalet visningar. Och det är också just därför systemet attackerar medier, eftersom att det utgör ett hot. Och det är ju säkert så också, eftersom det är valår, så är det här också extra aktuellt. Men vi måste ju ändå försöka stävja det här på ett eller annat sätt. Så Marie, vad tycker du vi ska göra för att motarbeta de här trakasserierna? Oj, ja, i mitt fall då, så att slåss mot staten är ju väldigt svårt, insåg jag. Och jag tänker att min tid och mitt liv är mer värdefullt, och jag vill inte vara kvar överhuvudtaget. Men visst, vi hörde ju tidigare då att man kan faktiskt anmäla sådana här trakasserier och oegentligheter. Men ja, vad vi kan göra är ju egentligen att fortsätta göra det vi gör, så att säga, vi som håller på inom fri media, att
ja, belysa att vi har faktiskt ingen demokrati och vi har ingen yttrandefrihet. Regeringen som myndighets förespråka eller representanterna tycker inte om att man säger saker som de inte har godkänt. Så är det ju bara. Så att det gäller väl bara att belysa det så vi får hela svenska folket att förstå det här. Och jobba därifrån. Vi måste väcka folk helt enkelt. Vi har ingen demokrati och yttrandefrihet. Tack Marie. Kristin? Jag tänker fortfarande, det är fler som har sagt det här idag, tjänstemannansvaret. Ska vi fortsätta så måste vi ha det. Annars kan man få vem som helst till chef. Och de gör som de vill, totalt. Och det har vi ju lärt oss i tidigare tal här av Andreas Jansson, att ju fler som ändå väcker den här frågan och anmäler, desto större är ändå sannolikheten att det faktiskt kan gå framåt. Magnus? Jag skulle vilja säga att det är någonting som jag själv kanske har lärt mig väldigt nyligen, eller jag har i alla fall inte tänkt i de banorna tidigare, nämligen att vi måste hantera den här rädslan hos våra bekanta, vänner och närmaste med en större förståelse. I alla fall vi som då har valt att kliva ut i rampljuset på det här sättet. Det är inte deras beslut. De har ju inte valt det. Och vi måste förstå att även om de förstår att vi har rätt, så är det de har aldrig tagit ett kliv fram ur ledet. Men plötsligt så står de där i alla fall. Och det måste man respektera. Om man då kan visa det på olika sätt, så tror jag att man kanske kan hjälpa dem att ändå acceptera att de har hamnat där. Christian? Jag tycker också det är viktigt att tänka på att man ska inte bli en förlorare och låta liksom alla de här knepen som systemet har vinna. Jag tycker det är väldigt viktigt att man liksom förhåller sig till liksom spelplanen, och om liksom systemets medier eller politiker öppnar upp för nya tillvägagångssätt som man kanske inte på ett moraliskt plan tycker är okej, men som kanske blir okej eftersom att de använder de metoderna hela tiden. Som till exempel journalistiska hembesök var ju väldigt stort liksom mitten på 10-talet. Som systemet öppnar upp för, och då måste ju alternativmedier använda samma metoder. Så jag tycker att det är väldigt viktigt att man inte blir ett offer och också spelar på samma spelplan, för då jämnas det ut på många sätt. Och det är ju verkligen du ett levande exempel och en förebild för, så att det är jättebra gjort av dig Christian, väldigt väldigt modigt. Magnus, du får slutordet. Ja, tack. Det är också så, vill jag komplettera med att säga, att de här människorna som då upplever att de plötsligt drabbas av rampljus och att de ställs då i den här hemska follan som vi då själva frivilligt har landat i. De har ofta inte förstått att det är resten av ledet som har tagit ett kliv bakåt också. De har inte förstått att de redan är. De är redan brandade, som man säger, va? De är redan utpekade. Och där måste vi också få folk att förstå att det rationella i ett läge där man alltså, det räcker ju med att vara en medelålders gubbe, alltså som inte har någon speciell politisk åskådning mer än den allmänna, som man då lätt kan visa att vi vet att du redan är det. Då är det ingen idé att försöka låtsas vara någonting annat. Du är redan märkt. Du kan lika gärna gå vidare. Dina skepp är brända. Det här är ju ett otroligt viktigt ämne som ni har, och vi skulle kunna hålla på hur länge som helst. Och du som lyssnar till det här, om du också har varit med om något liknande, ta gärna kontakt med oss. För vi hjälper ju som sagt även politiskt utsatta personer. Tack så jättemycket till panelen. Vi ska nu snabbt gå över till musikunderhållningen. Och ingen mindre än Filip Sjöström som ska sjunga Somliga går med trasiga skor av Cornelis Vreeswijk. Scenen är din, Filip. Somliga går med trasiga skor, säg vad beror det på? Ja, Gud fader som i himmelen bor,
kanske vill ha det så. Gud fader som i himmelen bor, blundar och sover söt. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött? Vem bryr sig om hur dagarna går? De vandrar som de vill. Medborgare om 100 år, ja, ja då finns vi ej längre till. Då har någon annan redan tagit din stol. Det vet du inte om. Du känner varken regn eller sol ner i din dunkla grav. Vem bryr sig om hur nätterna far? Jag bryr mig inte ett spår. Jag för bara jag får ha mitt ansikte kvar dolt i minnen. Jag är en mycket tvivelaktig figur, duger ej mycket till. Bakom ett hörn står döden på lur, han tar mig när han vill. Somliga går med trasiga skor, ja tills de har slutat att gå. Djävulen som i helvetet bor, han får sig ett gott skratt då. Bap-di-ba-di-da-bum, bap-di-dum, ba-di-bum, bap-bap-ba-dum, ba-di-dum, ba-dum-bum. Djävulen som i helvetet bor, han får sig ett gott skratt. Ja, han får sig ett gott skratt då. Ett stort, stort tack Filip för den fantastiskt vackra sången. Jag vill verkligen höra mer av dig framöver. Och nu tänkte jag att vi ska fördjupa oss lite mer i dig, Kristin Vilsilvra. Mm. För jag är så nyfiken att höra lite mer om det du drabbades av. Mm. För det här har ju blivit ett väldigt stort ekonomiskt avbräck för dig också. Mm. Kan du fördjupa dig lite mer och berätta lite mer detaljer om vad du fick utstå? Ja, precis. Jag började ju såklart då när det här drabbade mig att söka nya jobb. Det kändes ju inte så där jättekul, för att jag hade djur hemma också, så att jag kan ju inte söka i annat än hemkommunen då. Och då kan ni ju förstå när man går ner på byn och folk tittar och undrar, och de har ingen aning om vad som har hänt egentligen, utan de har ju bara läst då Sörmlands Nyheter. Så det var inte så roligt att söka jobb. Jag gjorde några försök i alla fall, och sen är jag ju lite utbränd i botten, så att de här systemen med arbetsförmedling, försäkringskassa, alfakassa, det fungerar inte. Jag fick inte pengar från Alfakassan för att jag var inskriven i Arbetsförmedlingen. Och där fick jag inte ut några pengar. Ja, men du vet hur det är, Försäkringskassan. Det tog 2 månader tills jag sa, nu pratar jag med chefen din. För att nu måste jag få in pengar här. Så där började det ju liksom bara. Åh. Ja, jag tänkte så här att jag struntar i det här nu. Jag får gå i pension då 2021. Och jag försökte få lite matpengar utav SOS, för jag räknade ju ut hur lite pension jag skulle få. Och jag tänkte, det är egentligen bara matpengar som fattas, för annars så har jag mina räkningar betalda. För jag har ju gått ner i allting, så att jag har egentligen ingenting annat än min dator där hemma. Liksom. Det har varit tufft, det har det varit alltså. Och sen hela tiden de här blickarna på stan. Det där är ju inte roligt när man liksom, när det händer där man bor, så att säga. Ja. Det sociala hjälpte mig 2 gånger. 2 månader sen tog jag ut pensionen. Och så frågade jag dem, då kan jag söka matpengar här? Ja, söka kan du alltid göra, men du kommer inte få någon hjälp.
för du har själv valt att gå i pension. Ja, vad ska jag välja, sa jag. Jag vill inte bli bostadslös. Jag vill gärna ha mitt hus som jag hyr och så. Så jag har hankat mig fram hela det halvåret sen där som pensionär. Jag fick ut 6 500 kronor. Hur överlever man? Ja, och då ska jag säga det också att CSN, jag hade betalt för mycket. Så att de sa, du behöver inte betala mer i år. Och jag tänkte, yes, det var en tur i oturen så att säga. Allt det här. En sak som räddade dig. Mm, precis, jag hade väl kanske en 1 000-lapp kvar till mat i alla fall. Och envis är jag som sagt, jag hade ju lite hum om det här så jag har ju stoppat in lite i skåpen. Så här, torrvaror och pasta, du vet sånt där. Men sen upptäckte jag att det här kommer ju inte gå. Det går inte längden. Ja men du vet så det är. Jag slängde min telefon i backen, den sprack. Ja då gick tanden sönder så de pengarna jag fick ut på Trygg-Hansa gick till tanden. Och det kostar över 2 000 att laga en vanlig lagning. Alltså jag vet inte vart vi är på väg någonstans, men det är fruktansvärt. Och så vet man då att jag kan inte göra någonting roligt. Utan jag kan bara köpa mat, i princip. Ja, på den vägen nere. Jag måste tänka efter här, för det är en sån lång historia. Det här har tagit några år, liksom. Jag har nog aldrig mått så dåligt på något jobb jag har haft som i hemtjänsten. När den här nya chefen kom också så började hon att gröta i det som faktiskt fungerade. Och det var nattpatrullen. Vi är lite äldre, vi är min ålder allihopa. Och då tar de bort dem. Så att hon började med den ena först då i februari redan när hon kom. Och vi fattade ingenting för hon hade jobbat prickfritt i 30 år. Hon fattade ju ingenting heller men hon fick ett nytt jobb ganska omgående. Så det klarade ju hon utav då. Och då sa en kollega till mig, du det här är bara början. Jag var så sliten efter den här sommaren för att det larmade hela tiden. Och då kan man inte ta de fasta besöken man har på sina listor. Så att jag var alldeles urblåst totalt. Jag var hemma juni, juli och nattsköterskan sa till mig då att ska du inte vara hemma lite och ta det lugnt? Vi är faktiskt lite oroliga för dig. Och har man gått in i utbrändhet förut så känner man att nu blir det så här igen. Det är bara tomt liksom. Och jag gick väl på någon slags extra batteri för jag bara gjorde, jag bara jobbade liksom. Jobbade. Och det slutade aldrig väl. Vi hann inte ens äta lunch på nätterna ibland sådär. Så att det var förskräckligt. Sen kom jag hem, den sista natten jag jobbade så hade jag 30 fasta besök och 17 larm. Jag ringde polisen flera gånger, de ringde mig och störde. De skickar hem en ifrån sjukhuset med ambulans som vi ska åka och lägga. Nattsköterskan ringer och säger, nu måste vi hjälpas åt. Ja, men så det här går inte. Så jag får inte ihop det här. Det går inte. Ja, jag förstår, jag har försökt att avvärja. Men de hade redan skickat hem henne. Och så gör de på sjukhusen också va. De tror att hemtjänsten ska stå där bara och ta emot. Ja, men vi har ju hit upp med jobb. När jag kom hem den morgonen. Då hade det också larmat på morgonen 2 stycken. Och jag kunde inte ta de larmen. För att jag hade 2 stycken som skulle upp också. Och den här chefen hade ju också särat på oss så vi fick inte sitta i en bil och köra utan min kollega då, han som inte pratar så bra svenska, han har fått den här lagoma lätta långturen ute på landet. Jag står inne och får ta alla dubbelbemanningar och alla larm som kommer. Och, alltså det var fruktansvärt. Jag var så trött när jag kom, alltså inte gå och lägga sig trött utan jag var helt slut i huvudet. Och jag gör så här, gode Gud, låt mig slippa gå tillbaka till det här jobbet. Så hade jag varit hemma hela sommaren, jag hade bara jobbat några nätter. 3 nätter senare så var vi avstängda alla 4. På grund av personliga skäl. Ja, vad är de skälen då liksom? Jag tog i alla fall hjälp av en väninnas man som har varit chef på Sony Ericsson. Han kan ju lite lagar och förordningar och han kände en jurist som inte tog något betalt av mig heller. Och varför vi då inte drog det här kanske längre än vad jag hade önskat att vi kunde göra, det var för att juristen sa att är intentionerna från kommunen att vi ska rensas bort, då förlorar vi det. Det var därför vi inte gjorde det. Och det känns ju sådär liksom, för jag hade gärna kört rakt in i kaklet, det hade jag gjort. Ja, och sen som sagt, det slutade väl där och det var hela 2020 var det bara liksom nedskriverier om oss i tidningarna och till slut någonstans så ger man ju upp.
det blir för jobbigt för en liksom. Och till och med kommunalrådet går ut och ja. Och som sagt, vi fick kämpa för våra 10 månadslöner om man köper ut högsta chefen för 3,5 miljoner. Det är ekonomi. Och det var för några månader sedan som jag fick tips om dig. Och det var då vi skickade en matkasse till dig från Blågula korset. Ja. Hade du glädje av den? Jag hade jätteglädje av den. Då fick jag äta julmat med min yngsta son som kom hem och hälsade på. Vi var på graven så där och tände ljus och sådär. Så att det är viktigt för honom, för att han var ju själv också då när min äldsta son dog. Så att det är viktigt för oss att få ha de här små traditionerna i alla fall lite lätt sådär. Vi har väl inga större tankar om julen sådär, men man vill ändå träffas och äta tillsammans och så. Så det var jättegulligt, jag tackar så mycket för det. Och vi är ju väldigt tacksamma att du kommer hit och berättar om det som hänt dig. Om du skulle önska dig någonting i litet och stort, vad är det idag? Ja, i det lilla så vill jag nog, efter allt jag har varit med om, bara ha lugn och ro liksom. Och det har jag faktiskt nu, för jag hyr ett litet gulligt hus och jag har en tomt utanför med gamla äppelträd. Jag kan sitta en hel dag och bara med en bok i handen lyssna på musik och titta på fåglarna och blommorna och så. Får jag önska mig det stora så skulle jag vilja ha ett eget litet torp. Och gärna en katt som fick somna in också i höstas här. Just det. Efter 18 år. Just det. Sen har du en väldigt vacker brosch på dig. För du är konstnärlig också. Inte bara väldigt kreativ och driven. Ja. Så kan man köpa sådana här broscher? Det kan man göra om man vill. Grejen var nämligen att jag skulle ta med mig en massa, eller i alla fall en 10-15 stycken tänkte jag. Men då hade de restnoterat de här broschnålarna så det blev ingenting. Så jag tänkte, jag hade en. Så jag tänkte jag gör en och så sätter jag på med den. Och så jag har redan sålt 2 här. Just det. Så att om man tycker att den där broschen är väldigt vacker och vill stödja dig så kan man alltså kontakta dig. Det kan man göra. Ja. Och vi kan säkert lägga ut dina kontaktuppgifter i den här filmen. Det går bra det. Ja. Tack så jättemycket Kristin för att du kom hit idag. Tack för att jag fick komma. Det var jätteroligt. Och vi ska nu fortsätta att få en pratstund med en av våra mesta volontärer inom Blågula korset. Margit, varmt välkommen. Tack så mycket. Och jag är extra glad att se dig här, för det är inte alltid som du kan närvara. Nej. Men du har blivit en riktig kändis på sistone. Du har varit med om både det ena och det andra. Jag bryr mig inte. Nej, sa du det också till polisen som försökte slappa iväg dig trots att du hade rätt att demonstrera? Ja, det sa jag. Men sen så blev jag vaccinerad från polisen. För de respekterade mig efter det. När de visste ju inte när vi stod i 8 stycken i en ring. För då sa de här ungdomarna, vi kan stå 8 stycken för det får vi göra. Och så kom 6-7 poliser och började dra i oss. Och jag skrek, ni kommer att fälla mig, ni kommer att fälla mig. Och jag sa till de andra, släpp mig, släpp mig, släpp mig. Nej, de höll ännu hårdare fast i mig. Och jag for där som jag var på sjön, hit och dit, hit och dit. Till slut så fick de väl loss någon, de här 6-7 poliserna. Så då blev jag befriad. Och vad de inte visste, det var att rullatorn stod i mitten. Och hade de vetat det, då tror jag att de inte har gett sig på oss. Nej. Så sen sprang jag efter dem och skrek och var jätteupprörd. Och sen tog jag pendeln hem, eller tunnelbanan hem, för benen var som spaghetti. För hade jag gått i gatan där kanske man hade brutit sig och komma på sjukhus. Det är inte någon bra i det här, den här tiden. Då vet man aldrig vad som händer. Annars så brukar ju du och Marianne Liljeholt, ni brukar ju sjunga väldigt mycket på olika aktiviteter också. Så att ni hittar på mycket roligt. Ja, vi har mycket kul hela tiden. Och det är väl det som är bra också, att vi går ju aldrig på människor och sådär. Och försöker att säga att de ska tänka och tycka som vi gör. Utan vi presenterar. Och vill de inte köpa det så, ja men man får göra som man vill.
Men nu har vi presenterat det här. Take it or leave it, som man säger. För att vi vill inte stå och säga så här, du är dum, du borde tänka som vi säger. Nej, man ska så ett korn och faller det i god jord så händer det någonting. Annars så, att hålla på och bråka med folk, det gör bara motsatsreaktion. Då blir de ännu mera emot en. Så det ska man inte göra. Jag tycker inte det. Och inte Marianne heller. Du respekterar andras åsikter, ja, med andra ord. Och du har väl hållit på med välgörenhet i nästan hela ditt liv. Du har varit väldigt omtänksam och hjälpt andra. Är det någonting extra som du är extra stolt över? Jag tycker det. Som jag har varit på jobb och sådär. Så jag hälsar lika glatt på överläkaren som jag hälsar på städerskan. Mm. För alla behövs. Just det. För du har alltså jobbat inom vården. Berätta, du har... Ja, jag har jobbat... Huvudsakligen har jag jobbat som narkossköterska. Öppna Huddinge sjukhus. Och sen så var det för långt. För vi fick en bostad som var ganska långt ifrån Huddinge. Så då sökte jag till Löwenströmska. Och där var som en stor familj. Fantastisk. Fantastiskt ställe. Men det var ju så bra så det ska man ju lägga ner. Mm. Allt som fungerar. Ja, allt. Vi var de första kliniker som hade det här omtalat. Att de skulle få föda i en jacuzzi. Och många kvinnor bad att få komma till Löwenströmska. För att det var så professionellt. Alla som var där. Vi var duktiga. Vi jobbade mot ett mål. Och vi fick hela tiden höra att vi skulle lägga ner. Och vi jobbade på helger och vi jobbade för att jobba av köerna. Ja, vad blev det? De la ner det. Och Nacka med. Ja, det är väldigt, väldigt tragiskt. Nu när du har lyssnat på det som har på de här paneldiskussionerna som vi haft hittills. Har du några kommentarer? Du ville, ja. Redan i slutet av min yrkesverksamma tid, då det var olika omständigheter. Jag flyttade till Skåne i alla fall. Och så hade jag sökt ett jobb på Helsingborg som narkossköterska. Men då fick jag tillbaka papperna att de fick inte göra någon anställning för de hade bestämt att de skulle spara 8,5 miljoner. Och detta var i oktober. Så jag fick tillbaka papperna. Så den ena handen vet inte vad den andra gör. Det är fantastiskt. Och ja, då hamnade jag ju på ett bananskal inom den äldrevården. Och det var fantastiskt. Jag hade en sökare, en bil, en telefon och kunde åka runt där och rudda runt. Jag hade väl 450 äldre som jag åkte och hade ansvar för. Om de fick hjärtinfarkt, lungödem, kolonfrakturer, ja. Så åkte jag. Jag var som brandsläckare, kan man säga. Ja, och jag tyckte jag trivdes bra. Och så fick jag se lite hur det fungerar. Och så märkte jag då i slutet där. Jag slutade 2009. För då gick jag i pension. Och då märkte jag mot slutet där. Hur de gjorde med äldrevården. De tog bort matsalar. Aktiviteter. De tog bort personal på dagen. Då blev det något så fint. Så det hette serviceboende. Då skulle de plötsligt klara sig själv. Tog bort matsalen. Sålde ut till skolor. Att de fick en skola där istället. Och de gamla, de skulle sitta där med matlåda i handen. Ungefär. Och sen så fick jag veta. SvebTV var och intervjuade på ett ställe. Där de skulle lägga ner här i Stockholm. Sammanlagt. Då hade de lagt ner ungefär 180 äldreboende. Mm. Det finns inte pengar. 180 stycken. Alltså. Ja, det finns inte pengar. Mm. Utom de gamla ska ha matlåda eller stödstrumpor 5 minuter ut genom dörren. Så ska vi ta hand om våra gamla. Det låter som en väldigt omänsklig behandling. Ja, men det är det. För de gamla är svaga. Och då kan man sätta in stöten på dem. För de kan inte försvara sig. Mm. Och sen blir det skolorna. Och sen blir det dagis. Så det går i den ordningen. Men de gamla är
är svaga och kan inte försvara sig själv. Och de anhöriga har ingen makt heller. Och det var ju en, just för att ditt engagemang för bland annat äldre som gjorde att du ville hjälpa till och vara volontär för Blågula korset. Du har ju varit väldigt mycket vid både T-centralen och även Odenplan och andra ställen. Kan du kort summera vad dina erfarenheter har varit som volontär för Blågula korset? Det har varit både glädjande och svårt. Jag har gått med en anteckningsbok på centralen. Och skrev, vad behöver du? Behöver du strumpor, skor, mössa, vad heter det här? Vantar. Och så har de fått tala om vad de behöver. Och så har jag försökt bestämma träff med dem. Men det är väldigt svårt. För de är ju så flyktiga, de där människorna. Den här mannen som var med i det här programmet som hette 30 dygn. Han kallas för... Elvis, en man som har varit narkoman och ute i trapphus och överallt, och jag fick kontakt med honom, och så hade han någon gammal brännskada på foten. Jag gick på apoteket och köpte grejer, så skickade jag räkningen. Och så la jag om det där och han fick lite värktabletter av mig. För han sa att han hade så fruktan. Det blir ju det. När det blir nervskador så blir det ju ibland irreversibla skador som kommer att bestå alltså. Så han fick lite vanlig Alvedon av mig. Och så har jag gått dit med lite julmat till dem. Och det har jag betalat själv på min pension. Mm. Ja, det är väl ungefär... Ja, du har haft ett otroligt engagemang. En stor applåd för Margit. Mm. En av våra gulligaste volontärer. Tack Margit. Ja. Och nu ska vi faktiskt välkomna upp Lennart Mattikainen. Dagens tyngsta insats, tänkte jag säga. För du är inte vem som helst. Du är inte bara kanske den mesta kändisen här idag. Utan du och Rickard Karlsson har ju gett ut en bok. Där ni lät hälften av vinsten gå till välgörenhet. Och då valde ni just Blågula korset. Och just för att ni har då visat ett så stort intresse för Blågula korset. Så tänkte jag be dig hålla ett litet tal. Så varsågod. Scenen är din. Tackar. Ja, kära vänner. Jag tänkte köra lite så här scener ur mitt liv till att börja med. Och den 13 november 2020 klockan 7:34 så fick jag ett samtal. Det lät så här. Hej, din pappa gått bort. Kom och städa rummet. Två meningar. Och för mig... blev det bara naturligtvis absurd. Så jag visste ju ganska länge att han var på väg bort. Så jag hade ju redan liksom processat det här. Men vad jag gjorde var att jag ganska snabbt avslutade det samtalet. Och ringde upp då chefen på äldreboendet. Och frågade, hur i hela världen kan du låta en människa ringa upp med det här budskapet? Jag kan ta det. Men hur är det med alla andra som får anhöriga? Som får dödsbesked. Och hon blev ju förskräckt. För det var faktiskt ingen annan som hade ringt och klagat. Fast den här personen hade ringt och gett dödsbesked. Tystnaden är ett medgivande. Och då tänkte jag också tillbaka på 2010. När jag stod på min mammas äldreboende, demensboende. Hon var alkoholist. Så hon var lite så här. Hon fick ha egna nycklar, komma och gå som hon ville. Till skillnad från de andra som inte kunde göra det. För de hade ingenstans att placera henne. Men genomgående på de här två äldreboendena så var det naturligtvis ett övertal av, jag vågar säga, icke-svensktalande personal. Jag kommer ihåg min pappa när han hamnade på det här boendet i Sollentuna. Han som var dement, han tittade sig omkring, varför är det en massa spanjorer här? Och det var ju naturligtvis en referens han hade, för han åkte alltid till Spanien och de kanske var lite brunare och sådär. Men när du hade då... mer sydligare människor som arbetar där. Så började jag i alla fall sparka in dörrar. Säga att
min pappa, han rymmer. Han var oerhört kreativ på att rymma. För att han känner sig inte hemma. Och man känner sig inte hemma när man har faktiskt kulturkrockar. För det är inte bara språket. Det är också sättet att framföra ett dödsbesked. Eller till exempel under min mammas tid så hade hon en kontaktperson från de sydligare länderna. Då sa jag det, när min mamma rymmer och inte kommer tillbaka, varför stoppar den inte? Nej, i min kultur så får man inte göra så mot äldre. Jag bara, men det här är svenskt arbete. Det är inte din mamma, det är inte din släkting. Men det gick inte in. Ännu mer om jag går tillbaka i mitt liv, så kommer jag ihåg när jag var 8 år gammal. Jag hade en taskig lärare. Och den här läraren förnedrade oss elever. Och en dag sprack det för mig. Så jag ställde mig upp och skällde ut henne. 8 år gammal, så hon bröt ihop och började gråta. Då fick jag lite dåligt samvete. Hela klassen sa på rasten, gud, hur vågar du? Vad moder du var? Ja, kanske har jag suttit i knät på min farfar som krigade i finska vinterkriget. Kanske är jag krigsskadad av att vid 2 års ålder fått höra hur han dödade ryssar och aldrig backade. Kanske kan det vara så. Och det har vi sett då genom åren hur senaste åren så har vi haft polariseringsprojekt från våra makthavare. Har det inte varit terrorhot så har det varit klimathot. Sen har det varit sjukdomshot och nu är det krigshot. Och det har varit politiska polariseringar. Förr i tiden så pratade man inte politik i familjerna. Man gick till röstlokalen, ja, röstade du på sossarna, ja, röstade på Folkpartiet. Och så var det liksom dead end på det. Nu har det smittat ner som en cancer och det har trummats på hela tiden. Med mer och mer polariseringar. En norsk psykolog berättade om att allt det här har skapat en undergångsbarriär i hjärnan hos folk. Man orkar inte ta in mer information. Man slår ifrån sig. Man säger nej, nej. Och som kronan på verket så har jag märkt i mina bekantskapskretsar. När jag blev uthängd 2016 som mannen TV4-profilen som kränkte barn på Facebook. Då märkte jag det här hatdrevet och jag märkte hur kändisar som jag tidigare kände, som jag hade ändå jobbat i mediasfären, tog avstånd från mig. Där sållades agnarna från vetet. Men jag märker att vi är i en ny tid nu också. För på väldigt mycket senare tid så har jag märkt att vi sållar agnar från vetet nästan varje dag. Jag har några av mina kanske äldre vänner som har valt att ta sprutan. Och samtidigt så många av dem har rapporterat att de är sjuka. En man, han hade varit på undersökningar. Han undersökt precis på alla sätt och vis. Och berättade häromdagen att de hittade inget fel på honom. Men han som var oerhört och är oerhört intelligent. Han är analytiker. Han är egen företagare. Han helt plötsligt var dum i huvudet. För intelligens har ju ingenting med det här att göra. För jag plötsligt så ser jag en analytiker som helhjärtat bara kastat sig på och kört en agenda som han har plöjt på. Och sen upptäcker han nu att han blir inte frisk. Tvärtom. Hur toppvärden han än har. De hittar inga virus, de hittar ingenting. Men han känner att hans kropp mår dåligt. Hans psyke mår dåligt. Han är ständigt trött. Hela kroppen värker. Och när jag bara ställer den där frågan, har du funderat på om det kan ha med något annat än ett virus eller någonting annat att göra? Någonting som du har fått in i kroppen? Nej, nej. Och då kände jag också att den vänskapen avfärdades. Då kände jag helt plötsligt att han gick ifrån mig. För den frågan var oerhört jobbig. Och det är så här vi lever idag. Många känner de här polariseringarna. Många ser att de har förlorat vänner. Kanske familj. Men i min roll som coach har jag fått hantera det här. För mig har det varit ungefär som att när jag vågat släppa taget om de här människorna, oavsett om det är familjemedlemmar som inte tolererar vad jag tycker och tänker, så har jag tagit en paus. Jag har klivit undan. Jag har samlat istället på mig människor som jag där känner mig hemma. För vi är ju ändå, som man säger inom kyrkan, syskon på jorden.
Och det innebär ju att vi måste våga ibland ta en paus, även om det är blodsband. Kliva ut från familjen. Vi måste våga hitta den där andra familjen. Den där känslomässiga, kanske spirituella familjen. Där vi känner att vi får vara oss själva. Vi blir inte dömda, vi blir inte kritiserade. För tänk på att under väldigt lång tid så har man liksom jobbat på att infiltrera alla myndigheter. Man har vänt upp och ner på alltihopa. Det är en vänstercancer, påstår jag. Speciellt inom polismyndigheten som jag har decennier av erfarenhet från. Och jag känner inte igen någonting i de här organisationerna och myndigheterna. Men jag vet att det finns en planlagd agenda, naturligtvis. Det finns ett folkutbyte som pågår. Det har varit en konspirationsteori tidigare. Men det är inte det längre. Och den här ketchupflaskan. Nu behöver vi alla förstå att vi är innehållet i den ketchupflaskan. Locket är de här förtryckarna. Och det innebär också att rädslan gör att vi väcker längtan i oss. Och ju mer vi längtar, desto mer attraherar vi också fram mod, vilja. Vi orkar inte mer. Vissa väljer att lägga sig i diket i fosterställning. Men jag ser fler och fler som vaknar. Och då vill jag bara avsluta med de här magiska mötena jag haft under 2 års tid. Vänsterpartister tidigare kommer fram till mig och säger: hej, jag vill be dig om ursäkt. När du stod 2016 på folkets demonstration, då stod jag med flaggan med hammaren och skäran och sa: inga nazister på våra gator. Men det som hände var att jag vaknade en morgon, såg mig i spegeln. Jag vet inte vad som hände under natten. Men jag insåg, jag har ljugit för mig själv. Och när jag nu har mött fler och fler sådana människor som tar aktiv kontakt med mig och ber om ursäkt, som har vaknat upp, så har de det skitjobbigt. För helt plötsligt är det jättejobbigt att vara på Konstfack med de som inte har vaknat än och spela teater bara för att få betyget, fast de inser att alla de här sover. Och det är det ni ska förstå. Det är ett uppvaknande på gång. Och jag tror att det kommer att ske dramatiska saker. Jag tror alltid på att ballongen spricker när det är dags. Berlinmuren var en stor ballong som sprack på en dag. Innan det var det massor med längtan om frihet som gjorde att den sprack. Så låt oss tillsammans samlas och spräcka den här ballongen. För det är dags nu. Tack för mig. Ett stort, stort tack, Lennart, för de riktigt, riktigt fina avslutande orden. Och återigen stort tack till dig och Rickard för att ni har kunnat skänka så generöst till oss så att vi kan hjälpa ännu flera. Vi kommer ha en sista programpunkt nu idag. Och innan vi går över till den så vill jag bara tacka alla så oerhört stort som har varit behjälpliga för att göra den här galan till verklighet. Och ingen nämnd, ingen glömd. Alla vet vilka ni är. Nu kommer Filip Sjöström och avsluta med den fantastiskt vackra sången Stad i ljus. Scenen är din. Min resa var långt bortom allas lutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se miraklet, jag höra ord som föder liv, bli buren av en styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Stad i ljus i ett land utan natt.
Och så när allt förändrats, ja, när tiden inte längre finns, då ser jag oss tillsammans. Och då är resan slut, det enda som vi minns. Stad